Jag orkar inte. Nej, jag vill Nej, inte. fan Do it! Just do okay, it! Okej okay. Hej och välkomna till Mellan himlen. Nej, jag kan inte bara. Hej och välkomna till Mellan himlen och jorden. Jonathan och Anders. Och idag, Anders. Ja, oh, vad är det idag? Jag var ju på pizzeria och köpte lite kebab. Kebab alltså? Ja. Gott. Kebab. Men du brukar äta på pizzeria ofta, eller? Ja, oh, det händer väl några gånger i månaden kanske. Det beror på. Det varierar väldigt mycket. Några gånger i månaden, ja. Till och från. Ibland kan det gå månader, ibland kan det gå veckor. Alltså jag tänkte typ pizzerier i sin helhet. Om du kommer till storstäderna så brukar det ofta vara dyrare och mindre städer billigare. Hur kommer detta sig? Ja, alltså storstäder är ju liksom mer folk. Och folk blir ju liksom hungriga. Så att då måste de liksom välja. Alltså allting är rätt dyrt i storstäder. Så att ibland är även det billigaste alternativet ändå dyrare. Så att, alltså kan det vara för att det är så dyra hyror? Kan vara det också. De måste ju ta mer för pizza. Och att det bor mycket mer folk där. Därför chansen är större att folk faktiskt kommer in och betalar liksom. Ja, precis. Men, plus att det bor ju lite rikare människor inne i städer. Men, så att, ja, men det är samma här. Liksom, det, även om det är liksom mindre städer så är det kanske garanterat att folk kommer in där och köpa pizza. Mm, precis. Folk går inte hem. Exempelvis som jag nu när jag var jättehungrig. Jag liksom var tvungen att gå dit. Jag var tvungen att käka någonstans. Mm. Och klart man tar den som man tycker är bäst då, utav de som för alla kostar ungefär lika mycket. Ja, ja. Så om det är någon som är billigare så klart man går dit. Eller om det är någon så som vill inte det smakar skit, men ja, men precis. Om alla pizzerierna, ja, men precis. En del pizzerier kan ta överpris men smakar skit. Smakar verkligen som stoppar bajs i munnen. Precis. Men jag känner igen detta. Ja, jo. Det. Men det godaste pizza jag ätit, det har faktiskt varit den billigaste. Den kostade, jag var i Skövde en gång och hälsade på en kompis då. Han bodde precis bredvid en pizzeria. De gav 45 spänn. 45 spänn? 45 spänn för en pizza. Och den godaste det var den godaste jag ätit faktiskt. Så att det var fan inte farligt alls. Men de gick i konkursen. Fick jag höra. Ja, men det är självklart. 45 spänn för en pizza liksom. Ja, ja. Men det var synd. Jag tror delat till det var någon typ ha billigaste pizzan. Alla kommer dit. Många alltså massköp tänkte de ju på kanske. Det låg ju precis bredvid så här en hög vad ska jag säga lägenhetshus. Ja, ja, typ så här, så att det finns inga skyskrapor i Sverige så att, det var ett gäng högre lägenhetshus på rad där i alla fall, precis. Så att de hade nog en ganska fast kundkrets ändå skulle jag tro. Så man undrar ju vad som hände egentligen. Ja. What happened? Det kan ju vara någon som har stämt dem för att de har fått en möglig bajskorv i pizzan eller sånt där. Det gäller Illuminati. Vadå Illuminati? Vad är det? Varför skulle de ha sån skit i bombpizzeria för? Jag menar. Nej, jag vet inte. Eller Illuminati, det kan vara helvetets pizza. Eller Anonymous kan också ha fått för sig att nej, så här kan vi inte ha det. Anonymous? De kanske var så anti till de låga priserna som du bara nej. Du menar Anonymous? Alltså, ja, Anonymous. Anonymous, you know those people. Anonymous, those who don't show their faces. Oh shit, Anonymous. Oh, shit. Vi säger väl så. De heter så. Ursäkta vår svengelska. Pizza. Headlines! The Portland Pooper. Säger det dig någonting, Jonathan? Portland Pooper. The Portland Pooper. Vänta, han bodde i Portland. Det ligger i Portland och det har något att göra med en pooper. Vad kan det innebära? Han bajsar i Portland. Ja, det är på gatan eller? Nej, i buskarna vid olika kontorskomplex kan man säga. Okej. Okay, det är hur som helst en man som går runt och bajsar i folks buskar. Ja, typ, i princip. Och man har faktiskt lyckats få bild på honom, på hans ansikte. Så han är nu inte röd då? Nej, ja, alltså, den också kanske. Men han är nu lite grann efterlyst där. Man har satt upp bilder på att liksom, känner igen den här mannen, kontakta polisen typ. Så att det finns bildbevis på snubben. Så att han kommer nog åka dit rätt snart. Ja, men de har det som en header typ så här. Ja, headline att, typ så här. Hittar ni den så här, if you find this man
we will och så vad betyder we will poop on him. Ja, precis, we will poop on him, eller typ it will be shitty great eller typ sån där, eller ni fattar vad jag menar, typ vart de bara någonstans där. De drar sån här pound, typ sån här, en pond eller precis. Vad blir det, sån här någon dålig skämt liksom. Mm, typ. Ja, ja. Men han kommer nog troligtvis åka fast rätt så snart med tanke på att det finns bild på honom. Så. En bild på honom? Mm. Ja, det är nice. Men tänker man göra det var en filmkamera som filmade hela processen när han satte sig och sket. Så att och han hade verkligen toapapper med sig också. Ja, man ser det på bilden, han håller det, och så drar han ur byxorna och böjer sig ner så här, vi är typ precis bakom ett par buskar där, och så böjer han sig ner och så står han och liksom så här, och så håller han i toapapper. Så jävla sjukt. Han har verkligen planerat, alltså, och det är inte enda gången han har gjort det heller, utan det, man har funnit, du vet, skit lite på olika ställen där. Så att han är en seriebajsare. Seriebajsare. Men alltså rent generellt så är det, alltså jag menar, människan är gjord för egentligen bajsar utomhus. Ja, men nu har vi uppfunnit en toalett, så att... Jag vet, men egentligen är det ju inte farligt. Hade han varit en uteliggare så hade jag väl... Okej, okay, sure. Men hur han är klädd och att han faktiskt har en toarulle, så gissar jag på att han inte är en uteliggare. Han kanske har toalettfobi. Det skulle kunna vara det då i så fall. Man kanske inte bara sätter på toaletten. Det kanske kommer ut råttor och... Tänk förr typ så här, på utedass... Då fanns det faktiskt risk för att det skulle komma råttor, mus, kackelacker och alla klipp upp i ditt röv, typ. Ja, men inte var, i ditt röv, men det var ju utedass det, tänkte jag säga. Men han kanske fått sån dålig erfarenhet från just utedass då, så hade han inte vågat sätta sig på vantoalett heller. Ja. Det kanske finns spindlar. På en del privata toaletter brukar finnas spindlar. Eller så kanske han kanske är en sån här före detta anställd på det stället där han... Antisimex. Ja, eller något. Så att han hämnas genom att skita utanför deras fönster. Jag vet inte. Något fel är det i alla fall. Var det bara just det fönstret? Ja, det är på olika ställen uppfattar jag det som. Utan fönstret? Ja, för kameran var uppsatt i fönstret. Okay. Ja, det är på olika ställen han skiter på sig. Jag vet inte vad det är för... Är det runt samma hus eller runt andra hus? Olika hus. Olika hus, okej. Olika hus. Så att, Fan, ska vi inte testa den en gång? Nej, det vill jag. Nej, jag tycker inte testa. Man går så här till en person som kommer typ bara så här: du, jag är bajsnödig, så jag kunde få bajsa här. Får jag bajsa utan ditt fönster? Du, jag vet inte, klämmer i röven, kan jag få bajsa? Du, dina blommor ser lite hängiga ut, jag kan gödsla dem lite. Åh, fy fan. Nej, tack, det får du göra själv i så fall. Och så går jag och anmäler dig sen. Vi går vidare. Ja, det gör vi. En kvinna i Alberta fick sin bil bestulen av en förmodligen knarkare. För de hittade en crack pipe, kokain och pistol i bilen. Fanns i bilen. Efter polisen hade fått tillbaka den då. Eller hittat den. Vad är det som säger att det inte är hennes egentligen? Jag menar, bilen behöver stulen. Ja, men sen vet man inte om det. Den kan ju ha blivit stulen, men det behöver ju nödvändigtvis inte vara tjuvens. Det kan ju ha varit hennes. Ja, men det är inte det som är poängen. Poängen var ju nu att polisen gav tillbaka bilen till henne med de sakerna i. Okej, de tog inte tillvara på de grejerna alltså. Nej, och de hittade en pellet. Fan. Alltså, gunnen som var, det var en pistol i bilen också. Det var en pellet gun. Jag vet inte om det är lösskottspistol. Eller om det är små såna plastkulor. Jag tror det är typ en sån. I bilen då. Så att man vet inte om det riktigt består. Det kan ju vara han som hade bilen då, snodde bilen, kan ju möjligtvis haft den bara för att hota personen, bara för att de tror att det är en riktig pistol. Eller riktig person, riktig pistol. Men att polisen ger tillbaka bilen med allt knark i. De måste ha skitit upp och igenom den helt enkelt. För pistolen måste, man måste ha missat det eller något. För pistolen var ju later found då, liksom. Det var liksom funnen senare i bilen i ett fack liksom. Ja, det låg antagligen inte öppet på passagerarsätet eller något, skulle jag gissa. Att låg gömt i det finns fack. Det finns en möjlighet, alltså i artikeln står det inte att kvinnan inte har någon pojk eller dotter. Det kan ju liksom vara någon son eller sånt där som har haft en pellet gun, en soft airgun.
i bilen tidigare. Men... Det kan ju varit hennes och sen Jörgen och att nej men det händer mina grejer. Nej, det var ingenting om knarket innan så, utan det var ju mer att de fann knarket senare. Ja. Lite, alltså, typ att, ja. Sen vet jag inte, alltså att de ger tillbaka bilen, det är bara det som är sjukt liksom. Ja, för det skulle de ju upptäcka. Antingen missar de det eller så tänkte de inte mer än så. Ja, knark, kokainpipa. Sån... Ja, men det är lagligt, tycker vi, ja, det är tillbaka. Det är nog hennes. Ja, men det, ja, jo, men det måste ju tillbaka det som har funnits. Och, ja, det går inte att ta det då. Sen får vi vilja ass-rapa henne sen när de får tillbaka det. Va? Ja, men de ger tillbaka bilen. Hon åker 200 meter så kommer polisen att stanna henne igen. Ja, typ. Här har vi knarkinnehav, pistol, ja. Kniv. Ja, det blir dyra böter det här. Ja, kniv fann de också förresten. Var det kniv också? Ja, de fann det kniv också. Fast det är inte det som är lika väsentligt då. Kniv är väl inte så jätteolagligt att ha i USA, vet jag inte. Nej, jag tror inte det. Men jag tänkte pistol är inte heller så jätteolagligt heller. I en det är typ stater. I England man absolut inte får kniv på sig. Och här också. Ja, och här också. Men England är det väl jävligt strikt. I Europaländer liksom. Ja. Men i USA är det ganska typ... Alltså amerikanska länder liksom brukar inte vara så strikt. Just med kniv då. Men en del stater kan vara lite mer striktare. Men... I USA kan du jonglera med knivar och ingen bryr sig. Så när vi träffar på korkade poliser, åk till USA. Yeah. Yeah. Ja, Jonathan. Om vi säger så här rent teoretiskt att du skulle gå och handla i en affär. Mm-hmm. Och de har det här, affären har erbjudit att om du tatuerar affärens logga okay. på en synlig plats på din kropp. Varför ska jag väl göra det? Om du gör det så får du 20% av när du handlar det varje gång i resten av ditt liv. Så länge du visar den här tatueringen. Okay. Skulle du göra det? Nej, fan alltså. Tänk om man börjar hata butiken i slut här. Eller om butiken lägger ner då. Ja, precis, då har du ingen användare jävla. Jag menar, nej. Skit, då betalar jag hellre full pris än att gå upp med den jävla tatueringen. För normalt bygger butiker ha kuponger. På engelska, ja. Skitsamma. Och man brukar få erbjudanden, så varför skulle man vilja, alltså, då får man erbjudanden på sådana saker man brukar köpa, så varför skulle man vilja tatuera en jävla tatuering på liksom, det som jag skulle ha Hemköp eller Ica på mina hand? Ja, typ ungefär. Liksom. Ja, det finns i alla fall en affär i Kentucky, Louisville, där de har det, där det finns en liten mataffär kan man säga, det är en egen, det ägs inte av någon så här, du vet, större kedja eller så, utan det är en liten egen affär. Och de har i alla fall den här att tatuera in vår logga så att man kan se den, så får du handla för, ja, du vet, ja, 20% mindre hur resten av ditt liv. Men alltså, jag tänker om alla gör så, det blir väldigt så här, då kommer man gå en konkurs på en gång. Jag tror inte alla gör så, men några har gjort det, uppenbarligen. Så att... Visst, ja. Det är trevligt. Vad fan, bara tatuering kostar en slapp, men de känner la in det ganska snabbt i och för sig, om de handlar där jämnt. Ja, det är ju frågan alltså. Alltså, jag skulle ju aldrig göra det, men jag håller med dig. Det är som typ tatuera in McDonald's på handen eller någonting, jag vet inte. Det är sjukt, alltså det... What the fuck? Varför ska man vilja göra det? Skulle någon av er göra det ifall ni fick 20% rabatt? Så skriv en kommentar. Skriv gärna kommentarerna. Jag hade inte gjort det, men... Det känns ju bizarrt. Det uppmuntrar liksom till att tatueras. Alltså visst, idag är ju tatueringar mer accepterat än någonsin vad det varit förut. Liksom. Men fatta, det är ju jättemånga som liksom antagligen är upprörda över det här. För det finns ju fortfarande om att nej, tatueringar är inte... Ja, men alltså, det är samma sak som om du tatuerar in... själva loggan på handen. Ja. De försöker få gratis reklam ut. Så. Ja, det är ju klart. Det är ju ett sätt att göra det, men jag vet inte om det är ett bra sätt, kanske. Det är en uppmuntran till en grej som... Men tänk om det är sån här, som person som bara vill sitta in hela dagen. Liksom. Då gör ju inte han någon reklam alls, utan nej, han bara alltså, liksom då, sitter där och sen bara, kolla, snygg tatuering här. Man kan sätta dit en sån här gnuggis, du vet, fake-tatuering så här. Och sätter dit en sån för varje gång du går dit. Fast inte det väldigt svårt. Eller så har man typ färg. Som en artwork som folk kan måla så här. Som verkligen ser ut som vanlig tatuering. Ja, så. Eller en gnuggis. Det funkar ju vilket det är faktiskt typ, exempelvis om du kollar filmer och sånt där. Då kan du ha fake tatueringar.
Fast de har ingen, det är ingen riktig tätning. Det är folk som har målat. Ja, ja, precis. Så det ser verkligen ut som vanlig tatuering. Mm. Det är man kan göra. Det hade man kunnat, då hade man kunnat lura butiken. Precis, och gå bara, kolla, jag är tatuerad, ge mig 20%. Ja, precis, så höll man på sig hela tiden. Och sen typ, så har man bort den varje gång man går ut från butiken. Typ. Frågan om färgen är borttaglig. Det antar jag att den är. I alla fall, det finns ju så här vattenfast färg de använder, men det, går, det ska gå med typ, du vet, man tar lite, man sprit, tar sån här sprit, spritar bort det, vet. Ja, det kanske går. Ättiksprit. Det kanske går. Ja. Nej, men det... Det är lite fucked up där. Jag vet inte vad jag ska tycka om. Nej. Ja, ja. Men skulle ni göra det? Skriv en kommentar. Ja. Så kan vi döma er för det. We will judge you. Ja, Anders, du har ju sprungit naken i trädgård igång. Det vet du när du var liten. Men det var då fan. Om ni kollar på förra avsnittet som vi kan lägga upp här uppe. Ja, visst. Så sprang Anders, som erkände Anders att han sprang naken i sitt trädgård. Nej, men det är inte år. Det som är poängen just nu. Fem år, fortfarande. Det var inte det som var poängen just nu. Mm. Det var i USA var det ett par cyklister som hade ett antal, det var rätt många, som hade klätt av sig helt nakna och cyklat på en gata, en stora gatan. Fan, vad obekvämt. Eller in i stad, stora gatan, som en barn bara... Pappa, så kör på stora gatan. Nu kör på en innergata, huvudled i USA. Är det typ nudistcykling eller vadå? Ungefär, ja. Alltså, men jag tror inte de är nudister normalt, utan de hade bara gjort det för skoj skull. Det var roligt, men det är lite så här halvskojigt. Om man inte själv skulle göra det här i stan. Det är alltså, som vi tråkar alltså, på. Jag dömer inte ut att de cyklar nakna. Jag har lite svårt för det. Det låter obekvämt att cykla naken. Liksom, pungen måste ha ju lättare för att klämmas åt i, på under sitsen. Och... Nej, det låter jätteobekvämt. Ja, alltså, det finns ju typ såna här sitsar med hål i, typ i mitten. Så du bara kan lägga... Kan hänga. Jag tänker om pungen verkligen så här... du har en värsta hängpung så här, och åker den ner där och så typ... Fastnar du så här och kan inte komma loss, du måste fortsätta cykla. Ja, men du cyklar på sån här stag med en punkrossare på och sen har pang liksom säger du. Fast då kan du ändå räddas. Du har liksom, kan du glida så här och sen när du sitter i kalsongerna så sitter du fast på ett samma ställe bara rakt ner så. Men om den inte sitter fast kan du liksom glida runt så här sen. Ja, alltså, men ja, kalsongerna håller ju upp pungen lite i alla fall. Men liksom, har du inga kalsonger så hänger pungen löst och den kan fara hur som helst. Nej, det låter jobbigt. Jag dömer inte att de cyklar nakna, det får de gärna göra. Alltså, jag har ju aldrig cyklat nakna så jag vet inte hur det är. Men jag gissar på att det inte är skönt. Jag antar det. Jag har inte testat. Alltså, jag har ingen aning så jag skulle... Vad gör man jag kan verkligen gissa eller inte. Vad gör man av pungen då? Där den sitter, vad fan, vad skulle du slänga den eller vad skulle du kastra i den? Jag slänger upp den över axeln, bara, lugnt! Så här, du Anders, du måste cykla naken imorgon. Jag måste bara kastrera mig först. Okej, man kanske kan ha en kudde på sitsen i så fall eller någonting. Kudde, seriöst nu. Ja, men vad ska man göra? Det är ju obekvämt. Jag tycker det är obekvämt. Hur fan vet att det är obekvämt om du hade gjort det? Jag tycker det är obekvämt att cykla med utan att vara naken liksom. Jag tycker inte om att cykla. Jag tycker det är obekvämt. Du är orolig, Anders. Jag kör bil. Det är bekvämt. Du får köra naken i bilen istället. Ja, det funkar bättre faktiskt. Skinnsäte i hög värme så du bara steker. Liksom, hela skinken och allting steker. Jag gillar inte skinnklädsel faktiskt. Skinkklädsel? Ja, det var det då. Skulle ni kunna tänka er och cykla nakna? Nej. Tror ni skulle vara bekvämt? Tror ni skulle vara obekvämt? Skriv det här under. Skulle vara kul att läsa. Det var allt för oss för den här gången. Men glöm inte att kolla in oss här på YouTube. Och Facebook. Och sen finns vi naturligtvis på Twitter. Ja, och sen SoundCloud också. Ja, ni kan lyssna på SoundCloud. Ja. Om ni vill. Ha lust. Ja. Om ni känner fört. Det blir lite kort idag, men... Ja, det blir kort. Väldigt kort idag. Ja, det blir väldigt kort idag, men det finns anledningar till detta. Du kan gärna följa oss på Facebook. Mm. Och glöm inte att vi har livesändningar på måndagar klockan 18.00. Precis. Där ni kan skriva till oss faktiskt direkt medan vi pratar. Livesändningar 18.00 på måndagar. Yes. Kan du sluta stöna, eller? Nej, det kan jag inte. Ha det bra nu, allihopa. Hejdå. Ta hand om er och stoppa inte upp kokainpipor i röven.